Varmt välkommen till Valda Sandö naturreservat på den svenska västkusten. Ja, idag så blåser det verkligen rejält. Ja, när man är ute så här i fält så gäller det givetvis att ha rätt utrustning med sig. Särskilt när man då aktiverar POTA och från fauna. Och idag ska vi ta och testa VGC sandapparat VRN76 och se om den är robust och om den är så vattentålig som de säger. Det ska verkligen bli spännande att göra ett fälttest. Vi ska också koppla upp den här emot appen och se att vi kan få igång OPRS ordentligt också. Så häng med! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You are 5x7 here at the popover. Så härligt att få komma ut i naturen så här till naturreservatet och ha på sig sin POTA-uniform och känna vindarna i ansiktet. Så gött! Och det ska bli riktigt trevligt att få testa VGCs handapparat VRN76. Som enligt VGC själva ska tåla tuffa tag, den ska vara robust och vattentät. Ja, så det måste vi givetvis ta och testa i praktiken. Hur den fungerar i fält förstås. Ja, för när man är ute så här och aktiverar POTA och från fauna som radioamatörer så kan det förstås ibland behövas rejäl utrustning som tål att bli blöt och helt enkelt klarar av de fältmässiga förhållanden. Och det hoppas vi att VGC VRN76 ska göra. VRN76 har verkligen många saker i verktygslådan. Jag menar Bluetooth, KISS TNC och du kan koppla upp dig och ta ner e-post via Winlink om det finns en sådan server i din närhet. Riktigt trevligt. Och OPRS-funktioner med en app där du kan skicka meddelanden på ett väldigt enkelt sätt. Så verkligen många saker i verktygslådan och det här med också med satellitspårning verkar ju väldigt intressant. När man är ute lite längre som radioamatör för att aktivera POTA och flora och fauna och kanske till och med SOTA, ja då har man ju den tyngsta utrustningen i ryggsäcken givetvis. Men då är det också väldigt gott att ha en sån här chestpack, en bröstficka. Och den är från Helicontext och fungerar riktigt bra. Och perfekt för att sätta handapparaten så den är lättillgänglig. Och här har jag då den utrustning som jag behöver väldigt snabbt. Och just nu för den hela promenaden så har jag min Android-platta. Ja, det är som jag loggar alla mina POTA och flora fauna och SOTA-zon i. Och här kan man förstås använda en telefon eller anteckningsblock för att lätta på vikt och storlek förstås. Här är jag också extra batteri som gör det möjligt att kunna ladda min mobiltelefon, platta, men också min radio. Ja, nu är det så bra att VGC har utrustat sin N76 med USB-C. Ja, det här är ju riktigt bra. Ja, det är ju inte alla handapparater som har USB-C, minst sagt, så att det här tycker jag verkligen är riktigt bra och faktiskt någonting som borde vara en självklarhet på alla handapparater nu när det är 2025. Här har vi VGCs VRN76 och jag har nu haft den i en vecka och jag tycker att den ger ett väldigt gediget och robust intryck. Knapparna verkar rejäla och jag måste tycka att de verkar också vattentäta. Men det måste ju testas förstås. Men ger ett bra intryck och skärmen tycker jag också är faktiskt utav helt okej kvalitet. Längst upp här så har vi GPSen. Och det finns också möjlighet att skruva av och koppla till en monofon också. Men här är det iskruvad så att den säkerligen då är vattentät. Men som sagt var, jag tycker att den ger ett gediget intryck. Och här ser vi då att den ligger på den lokala repeatern i Kungsbacka. Och här har vi då programmerat den för OPRS. Så här ligger den på 144 800 och här ser vi också att den då är SM6 YEC-7. Här tar den också emot en OPRS-spot ifrån min egen Digipiter lite längre bort härifrån. När man tittar på menyn så trycker man helt enkelt bara på menyknappen och så ser vi att den innehåller kanal, signaling, radio settings, general settings, sync settings, frequency scan, rapid scan och tone scanning, GPS-status, kompass, status. Ja, den innehåller och pairing också givetvis, FM-radio. Och den innehåller inte så jättemånga saker som man jämför med drakarna som JC och Canvos större maskiner, så har ju de förstås mer funktioner. Men ihop med appen så får man tillräckligt bra funktioner här tycker jag. Och allting kan man då göra appen, så jag tänker att vi ska ta och connecta oss till appen för att se det lite tydligare. Men absolut helt okej tycker jag med menyerna, absolut inga konstigheter.
Appen till Android heter HT och till Apple heter de BTHT. Och absolut inga konstigheter att para ihop de här. Då går man till handapparaten och meny och går ner till pairing. Och det fungerar precis som mobilstationen N7600. Jag klickar i pairing här. Och då via appen så finns det helt enkelt att man kan lägga till radiostationer. Och jag har då tidigare lagt till här både mobilstationen och handapparaten. Men det är helt enkelt bara att connecta som man connectar vanliga blåtandshörlurar till exempel. Absolut inga konstigheter. För att ställa in radion för APRS så gör jag det på 3 olika ställen i appen. Jag börjar med att klicka på de 3 prickarna. Jag väljer att gå till Device Settings och ska vi se här, Signal Settings. Jag går ner här till APRS-delen. Jag väljer Send on PTT Release, tycker jag är en bra funktion. Det vill säga att när jag är på APRS-frekvensen, trycker ner PTT och släpper så går det till beacon iväg. Pathen här har jag angett Wide 1.1 och Wide 2.1 som är bland de vanligaste inställningarna för APRS. Här kan man välja också Enable Mic E, det vill säga att ange om man då till exempel är in service, in route eller något sånt här. Jag väljer in route. Sen finns det en rad olika ikoner. Jag har valt en gubbe, men det finns många att välja på. Lämpligt är väl att välja en som speglar det sammanhang man håller på med. Jag skriver i min anropssignal och ett SSCD som motsvarar den aktivitet jag har. Jag är ute nu då gångportabel så då blir det ju --7. Sedan går jag tillbaks och väljer Global Settings. Jag går till ID Signaling. Och här så går jag ner till Automatic Share Location. Och jag väljer här Radio Sharing var 50 minut. Jag kan också välja Smart Beaconing. Som då gör att radion sänder ut utifrån vissa kriterier. Det kan du läsa mer om i manualen. Man kan sända ut sin volt. Det ser jag väl ingen anledning till att göra. Men också ett meddelande. När de skickar ett meddelande så kan de också få ett svar om mig. Och det är då tack här. Och man klickar i Use APRS-format och sedan klickar man upp på APRS-setting. Om man då ska använda radion som en iGate som jag just nu verkar ha haft iklickat här. Så måste man då ange sitt anropssignal, sitt SSCD. Och jag ser att jag har testat lite fram och tillbaka här, så jag råkar ha olika. Så ska man givetvis inte ha det, så det får jag ta och korrigera här. Sen har jag också ett lösenord som jag får ifrån en password generator. Jag länkar den nedan. Den här går till en kinesisk sajt och min kinesiska är åtminstone lite ringrostig. Så klicka på länken nedan och så får du en 5-stellig kod som du fyller i här. Och när du trycker på Verify Passcode så får du att den är korrekt. Här kan man då välja en iGate och tänker jag att det ska jag klicka av. Men har man den igång ska man då välja Europa som server. Här kan man också då välja hur man vill dela signalerna, radio till internet och internet till radio. Prova lite grann igår här. Sen har vi också Share Location. Man kan välja om man vill dela den vid iGate eller inte. Här kan man då välja om man tar det från kartbilden eller från radions GPS. Ja, här kan man också gå in och ändra ikoner. Och här har jag tidigare ställt in både ikon och hur ofta den ska sända. Och här sänder den också min Operation Frequency. Nu står ju radion på min lokala repeater i Kungsbacka här på 145 725. Och då får de med den informationen ut i spotten som går ut tillsammans med det här meddelandet QRV. Ja, det är faktiskt alltid man behöver göra för att komma igång med APRS. Så väldigt enkelt och så smidigt. Låt oss titta närmare på själva kartbilden. Vi tar och zoomar in kartan här. Och här ser du att här syns ju då både SM6 YC-7 och 6. Ja, det var en för mycket här, så kan du le. Jag klickar på SM6 YC-6. Och här kan du se då den information som gick ut, QRV, utropstecken. Och vill jag då skicka ett meddelande så trycker jag på Send Messages och får fram då automatiskt anropssignalen som jag ska skicka till. Här ser vi då en historik på allting som har kommit in via spottarna här. Och det här som blir själva historiken helt enkelt. Så här kan man se vad som har hänt. Och går man till Members så ser man de sista sessionerna som man har fått in. Och jag har precis slagit på här och har vi inte fått in några än här. Messages som sagt var, och vill jag skicka meddelanden till någon annan station. Vi tar och skickar en här, SM6 UNC. Ska vi se om han är på här. Då skriker jag, hej, gör YouTube. Ja, skicka på sänd. Och nu har den helt enkelt gått iväg.
Och nu ska vi se ifall vi tar och når den här. Det är inte säkert. Men om vi nu når min Digipeater här med den här lilla mindre antennen så ska jag få ack tillbaks här. Men det får jag ju inte, så att den har väl inte gått iväg helt enkelt. Ja, men så kan det vara. Det är ju inte alltid man når sin APRS Digipeater. Men så enkelt skickar man ett meddelande. Riktigt smidigt tycker jag. När det gäller att programmera radion så är det väldigt enkelt. Det finns då minnesbanker. Några är redan förprogrammerade och ja, det är helt enkelt bara att klicka på en ledig ruta. Håll in den lite grann och välja Edit Channel. Eller skriva över ett minne som redan finns. Här kan man ta och skriva en titel om man vill. Jag skriver anrop här, för nu tänkte jag skulle lägga in 145-500 som är anropsfrekvensen för mobilradio här i Sverige. Jag väljer frekvens 145-500. Så hade jag velat lägga in en repeater så hade jag tryckt på More. Och då får det möjlighet att få lägga till TX-frekvensen. Här finns det då CSS och DCS. Både på RX och TX. Och här kan man då ställa in effekten. Och övriga funktioner till exempel som man ska tillåta att den ska skannas. Det är ju trevligt här också. Och det jag behöver göra nu helt enkelt då är att bara trycka på Save. Och så är den inladdad här och står nu då på anrop. Och här kan du se när den står den då på 145-725 och jag trycker på anrop. Så står den nu helt enkelt då på anropsfrekvensen 145-500. Så väldigt enkelt och smidigt. Och här kan jag då ta och välja olika effektlägen. Low, medium, high. Och ja, också välja om man ska gå på enkel eller dual band här då. Om man vill ha ett band eller två band. Eller också om man tycker igång skanningen här. Ja, det finns många spännande och bra funktioner vid appen helt enkelt. Att ha en handapparat som tål tuffa tag, ja det tycker jag verkligen är lämpligt när man är ute och är portabel och aktiverar POTA och Flora Fauna. Jag vet inte hur många gånger som min Yaesu FT5 David har trillat ur framfickan och fått sig några rejäla smällar. Men den har klarat sig och tack vare också kanske att den har ett bra fodral. Ja, nu har faktiskt inte VGC något fodral, men det måste man givetvis köpa till. För det hjälper ju en hel del förstås. Ja, den här är också vattentät och den här har legat ute under ett dygn i ösregn. Och ett tillräckligt tuff faktiskt så att jag råkade köra över den en gång med däcket, inte helt och fullt men lite grann. Men den pallade det med, så den här har verkligen varit med på äventyr. Och VGC har ju ungefär samma typbesiktning när det gäller vattentäthet. Så att det är ju riktigt bra. Men ett fodral behöver man inte skaffa till sin handapparat, det tycker jag ju. SM 6 Ygges provar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. SM 6 Ygges provar. Klart slut. Ja, det med att befinna sig i fält kan ju innebära sina utmaningar. Och det med att tappa någonting i vatten, det är ju lätt hänt. En vattenpöl, en lerpöl, något liknande. Ja, så jag tänker väl att vi tar och provar det helt enkelt. Vi får se ifall VGC håller för ett dopp i västkustens blöta vatten här. Så ja. Ja, den funkar ju innan i alla fall. Ska se om jag sänder här och ska se om den... 1, 2, 3, 4. Ja, den lyser i alla fall när jag sänder den i vatten här. Och den är ju då typbesiktad för att ligga 30 minuter på 1 meters djup då. 1 meters vatten i 30 minuter så ska den här tåla helt enkelt. Ja, vi tar väl och tar upp den. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jajamensan, visst är den vattentät. Riktigt gediget. Det har verkligen varit angenämt att lära känna den här handapparaten lite mer. Ja, den ger ju verkligen ett trevligt intryck och det är ju framförallt väldigt mycket handapparat för pengarna. Väldigt mycket funktioner för de här pengarna. Och ja, robust är den och vattentät verkar den vara. Och ja, verkligen gedigen. Det är klart att det finns fräckare handapparater som kan fantastiskt många saker och enormt fin kvalitet. Men då kostar de också och är man ute i fält och råkar tappa en väldigt dyr handapparat, ja, det är ju inte speciellt roligt. Men den här tog ju en del, men går den sönder, ja då har man faktiskt råd att köpa en till. Det är riktigt bra. Det gäller också att ha råd med sin hobby helt enkelt. Ja, tack för att du tittade. Jag önskar dig allt gott. Det var allting från SM6 Yngve Erik CSR ute i Val d'Asandö naturreservat. 73 och på åter eterhörande. Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.